Match mot Trelleborg imorgon. Tankar, funderingar inför ännu en allsvensk match. Viktig match. Jätteviktig match. Vi har varit inne i en bra form nu ett tag och vi har haft en fokuserad vecka där vi har jobbat hårt för att kunna fortsätta på det inslagna spåret med en bra formkurva och göra bra resultat. Så att vi hoppas på en kul tillställning imorgon. Vad är nyckeln? Är det ett lag som kämpar och sliter i de nedre regionerna? Mm. Nej, men det blir klurigt. Det är alltid svårt att möta lag som har mycket att spela för, vilket de har. De spelar för överlevnad, vi spelar för att komma i toppen och det kan bli kluriga matcher. Så att det gäller att vi är extremt fokuserade och ödmjuka inför uppgiften och jobba hårt på att göra det vi ska göra och inte fokusera på kringfaktorer. Liksom. Så att, men det känns som att gruppen har ett bra fokus, vi hade en bra träning här nu. Folk känns ödmjuka inför uppgiften, så att det känns bra. 7 nollor av 11 matcher. 4 insläppta mål så här långt den här säsongen i Allsvenskan. Vad betyder det för dig? Nej, men det är hårt jobb som ligger bakom att vi har släppt in lite mål. Det är som ett kollektiv där vi har jobbat tillsammans för att bli samspelta, men också individuellt jobb där vi jobbar hårt på målvaktsträningen för att kunna göra de här räddningarna som blir matchavgörande, exempelvis de mot Sundsvall och lite andra. Så att det är hårt jobb som ligger bakom och vi vet att den enda vägen för att fortsätta på det är att fortsätta med hårt jobb. Så att vi ska göra det och så hoppas vi att vi kan räkna till lika bra eller ännu bättre siffror efter att säsongen är klar. Jag vet att det är ingenting du skulle säga, att du har, men har du något inre mål? Vad är målsättningen? Nej, men att bara gör det så bra som möjligt. Var extremt ödmjuk inför uppgifterna som kommer här framför oss och inte luta sig tillbaka mot att jag har en bra statistik, för det skulle vara extremt farligt och det tror jag att jag hade ångrat om det är så att man slappnar av och det går ut över resultaten. Så att det är bara hårt jobb som gäller.